Tack. Thank you. Gylfen var stängd. Tack för att ni har bjudit hit mig. Och jag har länge grunnat på vad jag ska egentligen, varför jag är här, vad jag ska prata om egentligen. För att, men jag tror att jag är här som slags åldersman, tror jag. Det var så bra när han sa, ja, TikTok, ja, det är bara var ung. Det är inga problem. Nej, det är inte så. Så att jag döpte den här till 1956 till 2020 då, för att 1956 det är det år jag föddes. Och jag har ombedd att ge en liten exposé utav vad jag har gjort under dessa år. Också med tanke på att jag är vad man brukar kalla för autodidakt. Vilket då betyder att jag inte satt min fot i en enda skola. Och det har jag ju gått grundskolan och sådär, men jag har inte utbildat mig till musiker eller utbildat mig till konstnär eller någonting sånt där. Jag har inte, jag menar, jag har ju gått några andra, jag tror ekonomi läste jag i. Det var ju en katastrof. Så att jag tänkte jag skulle bara gå igenom helt enkelt vad jag håller på med, och sen så undrade jag varför. Men då tänkte jag, ja, det kanske kan inspirera någon till någonting, för att jag tror att vad jag har hållit på med handlar väldigt mycket om att vilja göra någonting. Så någonstans i grunden av att allt det som jag har gjort och som jag kommer att visa här baseras på en grundläggande vilja. Har man inte viljan, forget it. Så att jag kör igång här med lite bilder här. Då, eftersom jag skulle ha, det skulle vara nu först då. Så det här är jag. Vi har mitt band som heter Dark Morph, som jag har tillsammans med Jonsi, som annars är sångare i Sigur Rós. Och här är från vår konsert i somras i Venedig. Och jag ville visa den här bilden därför att någonstans så älskar jag den här omgivningen i den här gamla venetianska kyrkan och den här minimala belysningen som är ganska monumental samtidigt också. Och det är vad jag håller på med nu. En ny skiva som kommer ut. Och jag och Jonsi, vi sa, varför håller vi på med det här bandet? Jo, det är för att vi vill också försöka göra någonting. Jag menar, man känns ju så helt hjälplös i den här miljökatastroferna, i klimatförändringar, i, inte nog med det, man har en massa nazister som tar över olika länder till höger och vänster. Men så att vi vill gärna göra någonting för nedskräpning av alla våra hav och sådär. Så att vi promotar lite grann för just att försöka hålla rent. Folk kan ju hålla rent runt omkring sig, inte slänga så mycket skit i, så man slipper få plastpåsar när man simmar i. Så den här valen som är tagen av några kollegor i utanför Tonga, den får representera den, och den kommer också komma på vår nya skiva som kommer om ett tag. Anyway, men vi börjar i här tror jag. Bruschind 1967-71. Och man ser här i förgrunden, här står jag och tittar på några plastblommor. Men jag vill visa mig det här är att även om min uppväxt var tillfälligtvis ganska, vad ska man säga, välbärgad med inomhus, swimmingpool och alltihopa, så kan ni ju se de där böckerna som står i bokhyllan där längst bak. Därför att det är en mager boksamling med mesta delens det bästa utgåvor. Så att även om jag kanske badade någon gång då och då i swimmingpoolen, så var det ett väldigt påvärt kulturellt hem. Ingen musik, inga böcker, ingenting. Så där kunde man inte lära sig speciellt mycket. Men om man tittar på den här bilden från Linköping 1957,
så ser man att jag tittar in på kanske någon som står bredvid fotografen. Och där ligger min tvillingsyrra. Men bak på väggen där hänger det en Levin-gitarr, akustisk. Det var så då att min mamma kunde faktiskt 3 ackord på den där gitarren. Och de 3 ackorden lärde hon mig. Den här bilden hittade jag alldeles nyligen när jag försökte komma på min, så att säga, utbildning då. Vad har jag fått saker och ting ifrån? Och då kom jag just på den där gitarren alltså som hängde med. Så 3 ackord, E, A och D. Dur då allihopa. Men det gick ju att spela låtar med de 3 ackorden. Så fick det vara. Sen har vi Linköping här 1967-78. Det är ju bara LP-skivor här, va? Men det är min utbildning också. Därför att det fanns i Linköping jävligt bra skivaffärer. Och då samlades ju jag och mina vänner då. Och jag rökte lite brass och sådär, va? Men, och så köpte vi skivor då, självklart. Så man ser ju här Brian Eno, senaste som kom då, va? Before and After Science. Men här finns det också Beatles vita dubbelalbum. Det finns Stockhausens Trans, Horses av Patti Smith, Roxy Musics första skiva och sen Machine Gun med Peter Brötzmann Octet. Så det är den här variationen av musik som jag växte upp med och lyssnade på. Det gjorde att jag långsamt började tycka att man kanske själv ska ordentligt hålla på med det där på något sätt. Och då fanns den här killen. Och man kan säga att det här är en av mina lärare då, va? Därför att han uttryckte det som så att han inte var någon musiker, va? Utan han liksom var en icke-musiker i Roxy Music. Och sen som han senare lämnade då, gjorde alla dessa soloplattor inklusive ambient musik och allt möjligt. Men just det här att han var en icke-musiker tyckte det passade mig bra, för att eftersom det fanns så många bra gitarrister, så här Frank Zappa, Robert Fripp, och jag menar, ska jag lära mig att spela gitarr vettigt? Nej, de kan ju det där, de där andra gubbarna då. Så att då var det bättre att liksom försöka hitta på någonting som ingen annan gjorde. Så här är mitt rum då i Linköping. Man ser, ja, där ligger sängen och slövar. Och sen en elgitarr där då. Så att det var de där 3 ackorden där som följde med ett tag. Men sen kom ju Patti Smiths Horses ut där då, 75. Och då hon började predika om Arthur Rimbaud, poeten, från slutet av 1800-talet. Då, vilket gjorde då att utbildningen fortsatte med att jag blev intresserad av lyrik och poesi. För jag menar, det Patti Smith sa, det var ju lag, va? Så att då fick man leta rätt på Gunnar Ekelöfs översättningar av Arthur Rimbauds verk. Jag hade också en lärare, för att jag hade en kompis som sa att om du ska vara någon på någon skola någonstans, så ta Visingsö folkhögskola. För där behöver du liksom inte göra så mycket. Man kan bara liksom vara där. Så det passade mig rätt bra. Då var det en termin på Visingsö och en termin i Brighton. Och det tyckte jag, men det låter ju bra också. Brighton 1977, du vet. Där kom alla punkbanden. Där kom alla, det var liksom. Men Ove Elfstam, han var lärare på den skolan. Och han har bott här i Göteborg nästan hela sitt liv också. Men han dog förra året, tyvärr. Jag fick reda på det. Men han hade någon egen typ av kurs som inte ingick i läroplanen, som hette estetiskt skapande. Och där vi helt enkelt gjorde en liten utställning där vi gick runt på Visingsö och letade efter rostiga grejer. Objekt som vi någonstans plockade in och helt enkelt bara visade som konst. Och då han tyckte det var bra och jag tyckte det, wow, det här är ju. Så man kan säga att det här är en lärare som visserligen var i en skola, men det var inte riktigt det som man lärde ut. Det var inte meningen att han skulle lära ut det här.
Sen så grundar vi också med och lyssnar mycket på knölvalar från den här LP:n. Och det är också väldigt mycket min utbildning med att jag senare har börjat jobba mycket med konkreta ljud och komponera med det här. Men jag vill också återknyta till den här LP:n på grund av de här valarna som vi senare spelade in på Tonga. Då. Men jag flyttade till Göteborg då, från Linköping, för det gick ju inte bara i Linköping helt enkelt. Det funkar ju inte. Så då blev det Haga, eftersom Haga, det var något som sa förut, man behöver tid och rum för att liksom försöka utveckla sin kreativitet. Och Haga var perfekt för det. Därför att man kunde ta en ockupationslägenhet, eller också om man hade tur så fick man en lägenhet som kostade 105 kronor i månaden. Med dass på gården. Och så jag flyttade här. Det här är Haga Nygata 13. Här bodde Kjell Zackrisson, som också en tonsättare, är en tonsättare. Jag vet inte riktigt vad han gör nu för tiden, men då på den tiden så var han en förebild för mig, för att han bara satt igång och spelade piano och gjorde saker och ting utan ansträngning. Och det gällde också hans lärare som dök upp då och då, Sven-Erik Johansson, som bodde här i stan, som var då medlem i föreningen Svenska tonsättare, och som var den här tonsättaren va? Alltså, på riktigt va? Han var ju liksom, skrev ju symfonier och allting, och han var med oss och så att säga hade någon slags kreativitet som gjorde att man bara ville göra saker och ting. Och för honom var det ingenting var några problem. Och man skulle inte snobba med att vara tonsättare eller musiker eller någonting sånt där, utan det var bara att sätta igång och göra saker och ting. Jag kommer ihåg, han gav mig ett partitur när jag fyllde år. Och det var, partituret var bara hur man plockade isär en fiol och satte ihop den igen. Och sen så spelade han det verket då. Ja, på min födelsedag. Det var Sven-Erik Johansson, en stor förebild. Jag kommer komma till flera sådana här förebilder, för det är ju mina lärare. Va? Det är de som jag, istället för att gå till skolan, så är det de som har lärt mig saker och ting. Ja, här sitter jag i Haga då med gitarren när jag är fortfarande. Jag kunde fortfarande bara tre ackord. Jag kanske hade lärt mig barré-ackord också faktiskt. Men det slutade där alltså. Och jag kan inte mer nu alltså. Men här är ett gäng då från Haga 79, där jag då av någon anledning, vi gjorde inspelningar i Kjallljud, som var en studio på Skanstorget. Här spelade också Liket lever in sin första singel, och Lädernunnan spelade in No Rule, och då spelade jag in min första LP där, och det var ju helt otroligt, för att i Linköping där hade vi ju köpt skivor. Det fanns ju inte någon chans att man skulle göra en LP, att man skulle liksom ge ut en skiva. Det var helt otänkbart. Och plötsligt så var vi i den här gäng och spelade in då x antal låtar, och sen en lång, vad ska man säga, experimentell drone-låt också. Så här ser vi då nästan allihopa de här bodde i Haga, där det då bodde konstnärer, musiker, prostituerade, jag menar, poeter, alla människor som någonstans kanske fanns lite grann på baksidan, narkomaner och alkoholister, alltihopa bodde i Haga. Alltså, det fanns en väldigt stark liksom närvaro av människor. Här är en annan lärare då. Jag intresserade mig för sufism, och i en sufism, en bok om sufism, fanns ett citat av Roger Bacon som handlar om att man kan teoretiskt förstå saker och ting, men om man inte omsätter den här teorin i praktik så händer ingenting. Så efter att jag läst Roger Bacon så förstod jag att man måste ju faktiskt också göra det. Va? Det räcker inte bara gå omkring och tänka ut saker och ting. En stor förebild som jag hade träffat också, som gjorde att jag började med musik och med performance art.
Det var Leif Ellgren som jag fortfarande samarbetar med. Men mitt möte med honom, då förstod jag att det här är någonting som man kan göra. Han var en stor inspiration när jag träffade honom 1978. Vi kör på här vidare bara. Så Göteborg bodde jag här 1982 och gav ut den andra skivan. Och insåg att eftersom jag inte spelar några instrument så måste jag hitta på någonting annat. Så att jag började göra inspelningar. Det här är en mikrofon som tar upp hjärtljud. Och sen placerade jag mig i ett gammalt vattentorn i Linköping som hade en speciell akustik. Och sen så tog jag de ljuden och började jobba med dem och formatera dem så att det kunde bli en LP-skiva. Och då började jag på allvar att bara använda mig av instrument som någonstans kanske inte finns. Utan hitta på egna grejer. Det var också ett sätt för mig att undvika kritik. Därför att om jag gav ut saker och ting som ingen hade hört förut, alltså inte ens hade några referenser till, då kan man ju inte heller kritisera det. Va? Och jag kan inte ta dålig kritik eller någonting jag inte kan ta. Alltså, om någon inte tycker någonting som jag gör, då kan man vara tysta. Alltså. Väldigt svårt, men jag är väldigt självkritisk, va? Så det räcker väl med det. Anyway, här är mera från Göteborg Galleri Morsmössa. Mycket viktig plats för oss att kunna utveckla inte bara våra performance art och våra ljudexperiment och ljudverk och även liksom märkligare installationer och sånt. Margareta Orreblad som också gick bort för några år sedan här, hon var extremt viktig för oss. Här är också ett annat galleri som i Göteborg som också var extremt viktigt. Stefan Karlsson, konstnären, han hade ett galleri som heter Subau. Och där samlades många konstnärer, inte bara från Valands konsthögskola men också från utlandet och även jag. Då. Här har jag spelat in min tredje LP-skiva med de här hönsen här. Och någon slags kokplatta här med kokande vatten. Och sen hade jag Maria, min äldsta dotters hjärtljud som bultade liksom i lågpitchat liksom ner. Och faktiskt på väggen där till vänster där hänger faktiskt Marias, alltså livmoderkakan där hängde där och droppade. Va? För att hon föddes precis där. Va? Så hon fick vara med på utställningen där. Hennes syster sitter där och flinar. Det här är två andra lärare som jag har tillfället att få träffa och inspireras av. Författare William Burroughs och bildkonstnären med mera Brian Geisen. Jag ska inte gå in så mycket på dem, men vi startade här i Göteborg en slags organisation som heter Radium 22605. Och anledningen till att vi startade var faktiskt på grund av de här två herrarna. Det var så att han till vänster där, Ulrich Hillebrand, han kände både Brian Geisen och William Burroughs. Så vi beslutade för att ge ut en tidskrift. Det var därför vi startade Radium. Och då fick vi bidrag från Brian Geisen och William Burroughs på grund av att Ulrich kände dem. Då. Så fick vi en massa andra. Så vi lyckades ge ut den här tidskriften 1986 kom nummer ett och 1989 kom nummer två. Och sen lyckades vi inte ge ut några mer för de var så dyra att göra. Vi gjorde en massa skivor istället. Och det blev lite speciellt då för att mina skivor, jag gav ut mina skivor självklart. För jag ville ju inte att någon annan, först var det ju inga skivbolag som fattade vad jag höll på med för att det där konstiga oljudet liksom, det går inte ge ut på skiva. Så fick man ju ut det själv va. Och sen så blev det plötsligt att vi gav ut en hel del konstmusik överhuvudtaget och också bra rockmusik va? Och ja, Sator, jag ser några plattor där, Sator Codex som blev Sator sen och ja, Blue Fortuse här också, ja, några, ja, Unicarbide och massor med så här
Och för oss så var det väldigt speciellt att bara umgås i den här kreativa miljön. För man blir ju liksom peppad själv. Så fort man någon kommer med en tejp och ska ut en skiva, då blir man ju hetsad själv att, till liksom stordåd. Va? Och det här stället, det här är Peter Dahl på Cutting Room i Stockholm. Och det här var liksom våran kyrka då, va, som vi åkte till då och då när vi skulle gravera vinylplattorna. För det där är graveringsverk som man ser där då, och hela studion där. Och han var liksom en av våra gurus då, va, han visste allt om ljud. Va, så det var, när man kom dit så tog man på sig bönemössan, va, och sen gick man in där och graverade plattor. Men jag fick ju också tillfälle att spela lite rock'n'roll också då, va, för Freddy Badling här som syns här i Blue Fortune, och Henrik sitter där någonstans också. De två skulle ju ut på turné då, och jag skulle ju ge ut deras skivor. Men Freddy kände sig lite små ensam där, så han frågade om inte jag ville följa med också. För att vi kunde ju göra massa andra grejer förutom att spela musik då. Och eftersom jag kunde de här tre ackorden och kunde memorera vad jag skulle sätta fingrarna på tangenterna på keyboarden också, så kunde jag liksom kunde jag vara med då. Så här är det på Hultsfredsfestivalen då 1987 eller 86, 87, jag vet inte när det var. 86 kanske det var. Och sen fick jag följa med på en turné också då. Kände mig som en riktig rockstjärna alltså. Med läderjacka och hela grejen, va. Så att då beslutades ju sen för jag och mina kompisar att varför gör vi inte en USA-turné med våran knarkmusik liksom som vi ger ut då. Så då gjorde vi Extreme Swedish Industrial Tour då i USA. Och här har vi annonsen från CBGBs, och där ser man då det Hafler Trio, Faust, det är jag och Erik Pauser då, och sen Spigner Karkovsky, Ulf Bilting. Så vi fick ju då och sen var Richard Kern gjorde den här affischen då, och sen vi spelade över hela USA kontinenten under 3 månader, kuska runt där. Så det var också en sån här grej som man bara av ren viljekraft gjorde, va? För att det kändes ju, men det måste vi ju göra. Hur gör man det då? Ja, vi har lite kompisar här då, och så får man väl fixa lite grann, och sen så finns ju Statens kulturråd, man kunde få lite turnébidrag då, va? Så man kunde köpa den där Dodge-vanen då som vi körde runt i liksom. Men CBGBs var ju kul, för det var ju, alla frågade ju var gitarrerna var någonstans. Det var ju ingen av oss som hade några instrument, va. Den hade ju bara konstiga metallsvärd som med kopplade till el som blixtrade och massa konstiga andra konstiga grejer. Så alla de där New York människorna de undrar lite grann. Men bartendern stod och höll i liksom flaskorna så här, för de höll på att vibrera ner på golvet, och vi körde så lågfrekventa ljud. Så de tyckte det var det bästa de hade varit med om. Sen blev jag mer och mer, flyttade till Stockholm och blev mer och mer involverad i elektronmusikstudion och Fylkingen. Och Fylkingen finns fortfarande kvar i Stockholm som ett extremt viktigt ställe för elektroakustisk musik och så. De har funnits sedan 1933. Alltså. Och poängen med Fylkingen är att de alltid har bytt ut sina produktionsgrupp. Det är alltid unga människor. Man är inte kvar där så länge, vilket gör att det är hela tiden nya grejer som kommer in. Det blir aldrig den där riktiga vad ska man säga, det står aldrig still, va? Det blir liksom inte jämntjockt och gammalt och liksom så här statiskt, va? Utan vissa produktioner på Fylkingen är fruktansvärda, alltså ohyggligt dåliga. Och andra produktioner är sådana spjutspetskonserter, va? Så att det är helt fantastiskt. Då. Så det är risktagande på Fylkingen. Och EMS, där görs mycket av den elektroakustiska musiken. Fortfarande många kompositörer som kommer dit och för att de har så bra lyssningssystem och det är ett bra ställe att arbeta på. Sen gjorde jag, efter USA-turnén så sa jag aldrig mer turné. Det var ju också liksom fruktansvärt.
Det var inte bara guld och gröna ängar där. Jag åker kring den där bilen i 3 månader. Men där ego-nissarna, vet du, som höll på, va? Det var ju slut alltså. Men då gick jag med i The Hafler Trio, som var ett engelskt experimentprojekt, eller kan man säga, elektronisk musik. Och då sa han att vi ska göra en Europa-turné. Så det gjorde vi det 1994. Efter den turnén var det liksom aldrig mer turné. Alltså jag ska faktiskt ut på turné nu i april. Det har tagit alltså 20-25 år innan. Ja, här var det sista turnén faktiskt. Nordisk turné 1995. Och här ser man då hade vi ju... Jag ligger i en badkar där, men man ser att jag ligger och andas ut genom golvet. Vi hade en slags andnings... Och sen så hade vi filtar på som vi hällde bensin på och tände eld på. Liksom. Så det brann ju som fanns. Så kom vi upp därifrån. Allting var uppmickat och det var en slags inferno. Och jag vet här i Göteborg, kommer jag ihåg, unga Atalanta var inte glada för de fick byta dansmattor där, för det hade ju smält, va? Det brann ju liksom överallt liksom. Och det var på vissa ställen, alltså i Gävle, kommer jag ihåg, brandkåren var där, de var bara vi sa ju inte att det skulle brinna, va? Vi sa bara, när vi hade så eterdrivna brandsläckare eller eterdrivna eldkastare som tände eld på den här skiten då. Så det var riktigt effektivt. Men det var också så här sätt att göra musik på och performance som på något sätt inte fanns liksom förut. Och här finns ju också Leif Elgen med och Kent Tankred som Guds söner då, som gick omkring med uppmickade krattor så här, och krattade runt grus liksom, och slamrade på liksom. Men så kunde det gå till. Men sen så kunde man också göra ganska normala konserter som här 1997 med Karsten Nikolaj och Mika Vainio på Documenta 10 i Kassel. Och då var vi mera liksom, du vet, det började bli att man gjorde konserter med normala konserter, alltså elektroniskt, med elektronisk musik. Så mer och mer så gick jag in för det där och började också konstruera stora ljudinstallationer, för jag tyckte ibland var det lite kort med bara 40 minuter eller ett par timmar. Så att här är de här bilderna till exempel från Moderna Museet. 48 timmar ljudinstallation då. Och då såg jag till så att det fanns barer och soffor och mattor. Folk kunde liksom vara där dygnet runt om de ville. Två dygn. Och det fanns liksom vin i baren, och på morgonen så fanns det frukost och så där om de ville ha. Det här har jag gjort i alla de här städerna som står här då, från 2003 till 2017. Där jag bjöd in 12 stycken ljudkonstnärer, kompositörer, musiker att bidra med. De fick en del av det hörbara ljudfrekvensregistret. Så att någon fick väldigt låg bas, en annan konstnär fick lite mera högre bas, mellanregister och så vidare. Så 12 olika delar delades ut till 12 konstnärer. Det roliga med det här är att jag som curator då valde konstnärerna från vitt olika områden. Som vissa, som typ Tommy Grönlund och Petri Nissonen från Helsinki, de är mera arkitekter från grunden. Jim Thirlwell är en rockare, liksom Fetus. Sen fanns det mera elektroakustisk musik i Per Magnus Lindborg, och självklart icke-musikern var med också, Mike Harding från England, som mera var som hade skivbolag. Men det var smart av mig att bjuda med Mike Harding, för då kunde han ju ge ut de skivorna sen som vi gjorde då. Så det här har jag hållit på med, de här installationerna då. De har varit olika varje gång. Nu kommer vi tillbaka här igen, för jag ska väl rappa upp det här snart. Jag vet inte riktigt hur... Ja, det blir lugnt. Vi kommer tillbaka här till barnkammaren igen. Alltså. Här är jag väl 1 år snart då. Och nu kommer man ju undra varför jag är med den här bilden. För att jag brukar alltid säga så här, men
det fanns liksom inte speciellt mycket i mitt... Jag menar, jag älskar mina föräldrar. Ja, jag, den här poolen och det där jävla huset som vi bodde i, det var min mamma som gifte om sig med en idiotarkitekt alltså, som jag hatade. Så att det var inget kul att bo där under den jävla poolen. Vattnet var så kallt ändå, bara så här 16 grader eller 17 grader. Annars skulle taket ruttna eller vad det var. Alltså, man kan ju inte bada den där skiten ändå. Men så kom jag på, så jag skannade några bilder bara... för ett par veckor sedan. Den här bilden på mig och min tvillingssyster, vi står där och du vet, man är fan, det är ett fängelse alltså. Och så, men de var väl rädda för att man skulle ramla ur och slå sig. Men då såg jag den här bilden som hänger uppe till vänster där. Inte de här mera ljusare bilderna, utan den här lite mörkare bilden som hänger på vänster. Då vet jag, i vår barnkammare fanns det ett x antal sådana där bilder. Och den där måste jag ha stått och tittat på. Om jag riktigt minns väl så gjorde jag det. Och det är en reproduktion av en Carl Larsson-akvarell. Och här sitter det en tjej och läser. Och det finns ett bibliotek. Så där insåg jag, men jag måste ha lärt mig någonting där. Att det där ser lite spännande ut liksom, att läsa böcker, va? Och så jag gick faktiskt senare en 40 poängskurs i litteraturvetenskap här i Göteborg. Men för att först inte tro att det kommer någonting hemifrån, men sen så när man liksom tittar efter och hittar vissa bilder så inser man, ah, men den där bilden gjorde starkt intryck. Och sen kom jag ihåg en annan bild också. Det är för att jag hittade dem här i någon slags min mammas någon slags låda på vinden också i förra veckan. Och jag höll precis på att slänga de här bilderna innan jag såg den här. Så jag tänkte, fuck. Och då såg jag den här bilden också. Det är också en Carl Larsson-akvarell reproduktion. Och det är en barnkammare. Och sen är det en kvinna som står där. Och hon är till hälften genomskinlig. Det är alltså en vålnad, va? Och jag vet faktiskt ingenting om den här bilden. Jag har inte sett den i några så här Carl Larsson. Men just att den här spöket satt i vårt barnkammare också måste ha gjort intryck på mig. Därför att jag började slutet på 90-talet göra såna här oscillogram då med ljud, bilder där jag försöker bevisa eller visa på att det finns andar som bor i elsystemen. Och det här är fyra bilder som bevisar det då. Bevisar det. Och jag fortsatte med att använda mig av radaranläggningar på gallerier då för att visa på att det rörde sig liksom andar inne i rummen. Och det kunde man se med på radarskärmen då. Och sen finns det så här serier då med bilder som visar att det en slags bevisföring då, en slags kvasivetenskapliga utställningar. Men det handlar om möjligheten till saker och ting. Här finns en Spiricom-maskin som jag har låtit tillverka som då där man kan den spelar 13 stycken sinustoner och alla är mellan 131 och 701 hertz. Om man trycker på den röda knappen där då slumpgenererar den här maskinen sinustoner, vilket gör då att man kan möjliggöra en kommunikation med den andra sidan. Sen kom jag i kontakt med den här mannen som dog 1987 och fick överta hans arkiv från hans änka, Friedrich Jörgensen. Han var pionjär i det här med EVP, Electronic Voice Phenomena, det vill säga att spela in röster från andra sidan. 1959 lyckades han spela in konstigt. Men han insåg att det var hans döda mamma som han hörde på tejpen. Och han insåg att det var något speciellt med de här. Och här är hans bandarkiv som jag fick ta över. Som jag sen då gav till ZKM-museet i Karlsruhe. Och det är 1000 kvartstumstejper med röster från andra sidan. Och här står jag själv då på konstnärshuset i Stockholm inför en utställning och ja, spelar in då, ljud då, som jag sedan analyserar och plockar fram olika märkliga röster som finns i den här byggnaden. Ja, här är en inspirationskälla självklart. Det har varit alltid Marcel Duchamp. Det var bara att köpa böckerna
Och John Cage, det var ju bara att köpa hans böcker också, va? Och intervjuböcker och sånt. Och det är tillbaka till John C. och Dark Morph. Och här har vi då en bild från när vi spelar in räkor på Fiji. Och sen så spelade vi in då knölvalar, och där sitter vi i studion på Jamaica och mixar de här plattorna då. Och sen har jag också börjat spela självklart. Fast jag kunde inte riktigt veta det, utan jag har börjat jobba med några människor som jobbar med virus på Karolinska i Stockholm och Linköpings universitet. Så jag frågar dem, kan man inte få ljud ifrån virus så kan man liksom komponera? Och då skickar de mig först så här DNA-strängar då, som jag kunde liksom konceptuellt jobba med virus innan då vi kommer på en metod att registrera audiellt aktiviteten ifrån virus. Så det här är influensa som jag sitter och spelar i London för en vecka sedan. Och i somras spelade jag i Neapel och vad fan, någon annanstans alltså. Då körde jag HIV. Det var väldigt poppis också. HIV var nästan mer populärt än influensa. Men nu vet jag inte riktigt coronavirus. Det låter alldeles för opportunt tycker jag för att köra det. Alltså, så att jag tror jag hoppar över det alltså. Men de här forskarna är i alla fall intresserade, för att de har inte tänkt ljud förut. Så de har också sagt att det kanske finns en möjlighet att undersöka ifall inte ljud kan påverka virus. Och jag sa att man kanske kan använda det som en homeopatisk princip då, att behandla virussjukdomar med ljudet från det egna viruset och jaga ut dem. You never know. Men det är väl allt jag har att säga, så tror jag. Ja, jag har inget mer att säga, men det är väl bra, va? Håller jag tiden här nu? Ja. Okej, men det är väl inga frågor och sådär? Vi har faktiskt 4 minuter, så det får vara några korta frågor går bra om det är någon som det har en fråga. Mycket information, vi är väldigt vi har ju fått mycket. Vi har nästan, jag vet inte, är det någon som har någon fråga? Ja, spring dit med mikrofonen så vi hinner. Hej, Christian heter jag. Här sitter jag. Ser du mig? Ja, jag ser det. Hej. Tack så mycket. Jätteinspirerande. Ja, kul. Jag bara undrar, du pratar i början och du sa att allt krävde liksom vilja. Ja. Bara. Och det är uppenbart att det är ganska lätt för dig att göra saker. Men om du stannar upp och liksom reflekterar över den viljan, vad är det du vill egentligen? Ja, det är intressant alltså, för att det beror på lite grann på vilken infallsvinkel som någonstans är. Det finns en vilja som bara vill utveckla någonting som finns i en tradition, en musikalisk eller konstnärlig tradition. Nu har jag inte berört bildkonstvärlden alls liksom, eller knappt nu. Jag har ju gjort ganska mycket grejer där också som bara gör att jag älskar musik och konst, och på något sätt det finns någon slags vilja att bidra till att på något sätt utveckla det, va? Och jag inbillar mig någonstans att en del av den konst och musik som vi gör liksom, den har också någon slags det finns någon slags idé om att utveckla livet på något sätt, va? Nu ser det ju lite deppigt ut alltså, med Trump och Åkesson och allt vad fan de heter, va? Det utvecklar livet vart då liksom. Det är bara suicide liksom, ungefär, va? Men så finns en annan grej hos mig som också just det här som har lite grann med det här, ska du inte skaffa dig ett jobb, riktigt jobb, och få lite, tjäna lite pengar? För att det fanns det här ekonomiska, vi var ju ganska, den här jävla arkitekten var ju ganska tät, va? Så att det var, och det var just det här, och det var så kapitalistiskt, va? Så att det enda som funkar för mig, det var liksom försöka komma på någonting som inte hade med pengar att göra. Och tyvärr så, den här konstvärlden just nu är ganska jobbig, va? För att den är så fruktansvärt pengaorienterad.
Så att nästan väldigt mycket experimentell konst och så att säga udda konst faller bort, va? För att det är som stora konstverk av Olaf Eliasson och Carsten Höller och vad det är, som kostar miljontals kronor plötsligt, va? På Baselmässor och grejer. Så, men någonstans så, att försöka viljan till att göra någonting helt annat. Men så finns också viljan till att försöka hävda sig alltså på något sätt, va? Att man är något, eller att säga att man vill vara något på något sätt. Men man vill ju inte vara vad som helst, va? Man vill ju inte bara sitta där med liksom några miljarder dollar. Hur kul är det? Liksom? Man vill kanske vara någonting på något sätt som kan inspirera någon annan liksom, på något sätt. Va? Och det har också med kanske det har nog säkert med hämnd att göra också, va? Alla möjliga sådana grejer, att man har blivit lite oförrättad som barn liksom, eller någonting sånt där, att fuck you, ja, nu ska jag visa er att så här kan man göra också liksom, på något sätt. Så det finns ju många orsaker till den här viljan, men den måste sitta djupt, och sen så ja, ibland som min föregångare som pratade nyss sa, att ibland är det inte där, va? Så får man. Då brukar jag säga att om det är någonting som man känner att man måste göra, så ska man gå och lägga sig på soffan och vänta tills anfallet har gått över. Ja. Tack. Ja. Tusen tack. Tusen tack. Tack. Housewife.